Jag bor i ett radhus med en liten trädgård. Trädgården avslutas med två gamla fruktträd och på våren så blommar de med fantastiska rosa blommor. Och vi har stora glaspartier på bottenvåningen som öppnar upp rummet mot trädgården. Så rummet når hela vägen fram till träden. Och träden har en liten öppning mellan sig som ögat söker sig till. Man undrar vad som händer på andra sidan. Och går man upp på ovanvåningen, går upp för trappan, så svänger trappan och man kommer tillbaka och tittar på den här fantastiska utsikten. Men upplevelsen är helt annorlunda. Man är så högt uppe att man bara ser trädkronorna. Och man ser dem genom ett fönster som går från vägg till vägg. Och man ser inget annat. Och upplevelsen är helt annorlunda mot vad man känner där nere. För mig är arkitektur att med byggd miljö skapa de här upplevelserna för människor. Och när jag tänker på upplevelser av arkitektur så tänker jag till exempel på kyrkor och andra religiösa rum. Kyrkor ska inte bara vara pampiga och manifestera en guds storhet, utan också vara ett omhändertagande rum när människan är som svagast. Och när man sitter i en kyrkbänk så är man väldigt omhändertagen. Fönsterna sitter så högt upp att ingen ser in genom dem. Och man ser inte vad som händer utanför, man blir inte störd. Ljuset silas in, landar på de tjocka fönsterbänkarna och när det väl når ens ögon så är det ganska mjukt. Akustiken förstärker det som händer i rummet. En grupp människor som sjunger som man får känna sig som en del av. Och jag tänker också på andra typer av rum och platser. Ett publikt torg till exempel med en stor trappa. Och trappan är så stor att den inte går att använda som trappa, utan vi använder den som stol eller som bord. Eller kanske som säng om det är soligt och vi behöver vila oss. Och eftersom trappan inte går att använda som trappa får vi själva bestämma vad vi ska använda den till. Och då blir användandet inofficiellt och vi kan vara inofficiella. Vi kan prata med någon som sitter bredvid som vi annars inte skulle pratat med. Jag tänker också på när jag var liten och bodde i ett hus där rummen på bottenvåningen hade två, ibland tre dörrar. Och vi barn kunde springa runt i cirklar mellan de här rummen. Och där fanns hemliga små skrymslen under trappor och garderober som öppnade upp sig och blev större på insidan. Och jag tänker att man som barn har en annan upplevelse av arkitektur. Man har inte det där praktiska filtret för ögonen. Utan man upplever rum för vad de, hur de är utformade, inte vad de har för funktion. Och det händer någonting med platser när en människa upplever dem. En byggnad kan vara en byggnad, men det är först när någon flyttar in som det blir ett hem. Och det är först när någon kliver in genom dörren och upplever rumsligheten eller materialen eller ljuset som arkitekturen sker. För jag tror att det är där det magiska händer. Inom oss sker upplevelsen. Inom oss sker arkitekturen.